Nu ska vi titta in i den mytomspunna världen kring couturemodet. Jenny Alvesjö har besökt Sven Harrys konstmuseum i Stockholm där utställningen Couturens hemligheter öppnar nästa vecka. Med inlånade klänningar och plagg från internationella modehus och svenska och danska hovet så ger den här utställningen en väldigt, väldigt unik inblick i couturens annars så slutna och hemliga värld. ...1858 så var det svenske Otto Gustav Boberg och engelsmannen Charles Frederick Worth som startade det som kommer bli världens första modehus. Så det är en svensk som ligger bakom? Ja, och det är inte många som känner till det. Vi känner ju till våra ingenjörer och tekniska innovationer från mitten av 1800-talet och slår oss ofta för bröstet för det. Men egentligen det högsta modet är en svensk innovation. Det är för många en okänt, så att vi ser att det är en av de främsta hemligheterna som vi vill berätta också. För haute couture får bara sys i Frankrike, men couture kan sys över hela världen. Ja, det kan man säga. Ja, och det här är en liten begreppsförvirring och det är också en del av syftet med utställningen att visa couturens hemligheter. Hur det kom från Frankrike och överfördes till Sverige och andra länder i Västeuropa. Så couture är ju ett begrepp som vi använder för att beskriva en högre sömnad, sydd på ateljé. Men det viktiga är också att det har ett konstnärligt uttryck, ett designuttryck. Och det här är alltså utställningens äldsta plagg. Ja, men det stämmer. Det är från 1909. Och det här är ju Selma Lagerlöfs Nobelklänning som syddes upp hos Augusta Lundin. Och Augusta Lundin, hon startade Sveriges första modehus. Och det var ju omdebatterat när hon valde att sy upp ett speciellt plagg. Det är också det klassiska att investera i couture. Men hon stod på sig och tyckte att det var viktigt. Även det yttre är viktigt och inte bara som det intellektuella och inre. Så det är också spännande det här mötet. Jag tycker om ordet kunskapsberikande. Jag tror väldigt många människor vill ha kunskap. Och det här området är lite vagt, det är fascinerande, det är lite drömlikt för många. Men man vet egentligen inte så mycket om det. Det är det vi försöker förklara. Hur bekväma är de här klänningarna? De kan vara fantastiska. Fantastiska. Jag har ju förmånen att ha ett stort antal själv som jag har arbetat inom haute couture i Paris. Man blir lite upplyft på något sätt. Man känner att det är något speciellt och det är gjort speciellt för mig. Så här nära är nog så nära jag kommer en couture-klänning, tror jag. Ja, jag får höra dem just. Hur många timmar per tar det att sy en sån här klänning? Det tar ju från några veckor till månader. Det beror ju på som sagt vad till exempel material kan vara väldigt, väldigt olika hur mycket tid de tar. Det här tyget kan man tänka sig skulle vara lätt, men det är väldigt bångstyrigt. Det är som en metallfjäder så att det skvätter iväg. Men hur går det att röra sig? Komfort, är det en aspekt när man designar en couture-klänning? Behöver man gå på damernas? Hur gör man det? Ja, du får fråga de som har burit. Men vad ska jag säga? Ju ofta så är komfort någonting som vi tänker på när man gör. För att du har ju den en hel kväll. Men komfort kan ju vara på olika sätt. Ibland kan ju, om man säger en korsett, inte vara så att det gör att, att man inte andas. Utan det kan vara istället så att man känner att man får ett stöd. Mm-hmm. Så att man känner sig så att man får ett stöd under hela kvällen och kan sitta rakt och bli inte trött i ryggen. Du jobbar ju med elever på Beckmans. Ja. Hur tänker ni kring couture-klänningar idag? Jag tänker också så här på hållbarhet och materialval och sånt som är viktigt för många idag. Ja, nej men alltså det var så här att det var ju väldigt roligt att göra det här projektet med de jätteduktiga studenterna på Beckmans för man vet ju inte hur de ska se på det här. Om det skulle för dem upplevas som väldigt gammalt och förlegat eller om de kunde se någonting. Men det roliga var att alla såg en sån potential för couture i framtiden. Och, för wow, om man tittar på det här, vad är det här för någonting?
Det här är ju då en av de kreationer som det blev. Och här är då en kille, han heter Dan, som då har tankar om hållbarhet. Mm. Han är själv från Vietnam och han har tankar här att det är den fattiga och rika världen som möts. Det är jättefint, en uggla på magen här. Men det här är då designat för en man. Kommer vi få se det i framtiden, tror du? Couturekläder för män också? Ja, en idé som finns är ju det att i framtiden så skulle också män kunna köpa och bära couture. Wow, Bea, berätta, vad har du här? Hej! Ja, det här är en underdel kan man väl säga till en av delarna på den här klänningen som jag har gjort. Men hur okej känner du att det är att jobba med material som papper när man designar couture-klänningar? Jag tycker det är okej, men andra tycker nog att det är mer provocerande. Att den kan användas 2-3 gånger och sen måste den ner i återvinningscontainern. Varför det? För att den blir sliten. Mm. Men ju mer man bär kläder eller ju mer man liksom... Eller i papper, man blir varm, man blir svettig, så att de slits otroligt mycket. Men som museala föremål, då kan de hålla hur länge som helst. Mm. Men ser du det främst som ett konstverk och sekundärt som ett plagg? Jag ser det här som... Alltså, du vet, jag är den här lilla plastfickan som har hamnat mellan 2 pärmar. Jag är inte i konstpärmen, men jag är inte i modepärmen heller. Jag är däremellan. Så det, man kan ju säga att det är en skulptur. Men det är ju också, jag är ju alltid beroende av en kropp. Mina kläder måste alltid vara på en kropp. Så att då blir det ju mode. Bea, vad tror du att couture-klänningen kommer spela för roll i framtiden? Det är ju, alltså couture-klänningen, ungefär som allt annat vi har på oss, det är ju som en vardagsuniform, och couture-klänningen blir som en röda mattan-uniform. Jag tror att den är jätteviktig. Jag tror att man vill alltid säga någonting med sina kläder. Sen hur den görs och vilka material får man ju välja själv, men den är såklart, det är otroligt viktigt plagg.